Idag ska jag visa hur du kan få 50 kopek, 100 kopek och massa andra bra paket i FC25. Och paus, jag packade en ganska bra spel i denna video, så kolla hela. Oh my god, oh my, what the... Det här är avsnitt 2 av Per Olof to Glory. Och efter första avsnittet ser laget ut så här. Okej, epic, epic lag. Och idag har jag no-lifeat spelet, vilket betyder att vi är här klara. 83 rated, Joao Felix. Kolla vilket kort. Och igår kväll så hittade jag nästan bättre evolution. Kolla denna Diogo Dalot uppgraderingen. Och han länkar till Joao Felix. Jag menar, jag har inget val än att bara gå och plocka upp honom för nästan hela min budget. Oh. Och sen evolutionen är gratis också, EA. Alltså, de gör det för enkelt, no? Grejen är, första avsnittet spelade jag in igår. Och sen dess har jag spelat typ 15 matcher, inklusive Rush-matcher. Jag har spelat den nya Game Mode Rush, vilket är faktiskt, det är faktiskt väldigt kul. Men innan jag berättar om allt det där, så vill jag öppna alla paket som jag har fått nu, som jag har tjänat på en... Oh. David Alaba. I förra videon så fick jag Isco och Rakitic i samma video. Och då känner jag mig gammal. Detta året kanske jag borde bygga typ det bästa flashback-laget någonsin. Men just det, i och med att jag spelade så många matcher igår kväll, så fick jag också den Liga F-milstolpen. Mannen, det är en dålig dag att vara ett FC25-objekt alltså. Men kolla, om vi sätter Diogo Dalot där och sen alla bara här på vänsterbacken. För grejen, han länkar till Rudiger som kommer vara min start mittback för all framtid. Och Guti. Så det är en sån treenighetslänk. Flipp, jag måste typ göra alla bara. EA har sett min video och de bara, vi ger honom en till bait. EA är verkligen the master baiters. Just det, jag har hämtat en massa Tifo-paket. Jo. Ska vi bara ignorera Tifo-paketen? Ska vi bara låtsas som att de inte finns? Att de bara ligger där och sen kommer jag aldrig öppna dem. Jag vet inte, nu... Jaha. Jag blev... What? Varför fick jag inte upp hela den där animation? Vad hände precis? Om jag bara trycker en gång till. De har skippat hela! Är det bara när man får 83 plus? Okej, så... Så när animationen kommer... Så om detta är en 83 plus... Fast det är dock inte. Det där är typ Mertens. Han är typ 80 plus. Okej, så... Vilken rating är med... Det känns som att vi discoverar Amerika tillsammans. Vi Christopher Columbus. Vi måste lista ut hur detta fungerar. Så 80 ratade så kommer tunneln upp. Men tunneln betyder inte att det är walkout. Men om vi nu öppnar ett guldpaket så öppnar han direkt. Han är 77. Så jag antar att 80 borde vara gränsen. Där. Där, nej, ingen walkout. Höja back. Premier League. Nej, det är Mazrui. Ah, din masturbator. Tänk om det hade varit Hakimi. Jag hade varit set for life. Det är inte de bästa paketen. Med tanke på vad vi kommer öppna senare i videon. Men vi får klart detta bara. Oh my god, kan jag få en bra spelare? Müller, nej, han är 82 rated. Vi adderar till flashback-laget. Actually, för jag kommer ihåg när han var typ 86. Varför? Det känns som att jag är gammal. Varför? Jag känner mig jättegammal. Det här är förfärligt. Målvakt, Deutschland. Vad är det ens för liga? Är det Pro Belgium League? Ummerstadt och Flecken. Det bästa är att även om dessa spelarna inte är de bästa, så är de väldigt användbara. För vi kommer behöva lämna in dem i SPCs som kräver mycket smi. Noni Madueke Midolo. Vi har packat honom. Kanske att han startar i laget, actually. För han länkar till Joao Felix ganska bra. Det är en kvinna, men ingen walkout. Leopoldos. Ja. Fabinho. Yikes. 82 rated i Saudi-ligan. Yikes. Och sista spelaren... André, tack. Laget ändrades ingenting av den här mini-pack-hoppningen. Men nu, det finns tre sätt att få sjuka paket i Ultimate Team. Först hybrid-ligor, obviously. De här SPC:n och hybrid-länder. Hybrid-länder ger ett 55k-pack bara för att avsluta hela. Elektrospelarpaket, spelarpaket guld, 50k-pack och 45k-pack. Det här är också ett 55k-pack. Men i slutet får man ett 50k-pack, 45k-pack. Okej, så det är exakt samma. Så dessa paketen tillsammans ger ett värde av säkert 400k. Om man hade öppnat paket för coins så hade det kostat 400k att öppna lika många paket. Sen finns det såklart också... Oj, jag har spelat en massa squad battles sen igår. Jag interruptar mig själv. Men jag har spelat en massa squad battles. Just nu är vi på Elite 3. Jag tror inte vi kommer hålla detta jättelänge. Det slutar om 23 timmar och jag har 2 matcher kvar. Detta året får man bara spela 12 matcher. Jag är ganska säker på att det var typ 40 matcher förra året. Så allting, de pandrar bara till noobsen. Vilket jag gillar.
spela det, för jag är en noob. Men här i moments så kan man få ett 50 pack för 60 moments poäng. Om ni inte vet hur enkelt detta är, det här är superenkelt. Om du gör grunderna så får du 10 moments poäng. Och vad är grunderna? Det är att flipping, göra en tackling. Gör mål innanför motståndarens straffområdet på ett försök. Det är svårighetsgraden. Så 50 pack där, det är 450 coins i total. Det finns också sån här, vinn 200 matcher i squad battle så får du ultimatpaket 100 pack. Men vem har tid? Det kommer jag inte ens avslutat i slutet av året. Så något som är mer realistiskt, by the way, denna. Vinn 10 matcher i Rivals, det är inte omöjligt. Så får man en spelare 82+. Men dessa är så underrated. Kolla här, spela 25 matcher med enbart bronsspelare i truppen i valfritt allt med teamläge. Det betyder att du och din polare laddar upp med ett fullt bronslag. Sen så spelar ni 50 matcher. Men varannan match så lämnar han, varannan match så lämnar du. Och då kommer ni ha detta avklarat och få ett 50 pack plus lite andra paket som säkert blir typ 50k värde. Gör det med silver också så har ni dubblat värdet. Totalen är typ på 600k nu, men nu kommer vi till de sjuka. Avancerade framspel. Gör du 100 målgivna passningar, vilket det kommer man klara hur enkelt som helst. 2 sällsynta 75, det är sämst. Men 150, ett spelpaket guld premium, det är 25k pack. Efter det, gör du 300 får du ett 55k pack. Gör du 400 får du ett ultimate team, får du ett 100k pack. Så typ 200k i värde av att göra 400 målgivande assister. Ni vill ha det i perspektiv. En squad battles match på typ nybörjars svårighetsgrad. Den enklaste svårighetsgraden så kan man göra typ 30 assister per match ungefär. Och när du gör den så måste man såklart göra mål också. Och här är de allra bästa. 50 kraftskottsmål är ett megapaket. Efter det så finns det... Vad är den? Gör 250 mål i ultimate team, 100k pack. Så det betyder att du får den innan du gör assisterna. Så det är en liten det är en liten snack på vägen. Jag vet inte vad totalen är på nu. Det känns som att det är så mycket värde. Man kan enkelt komma upp i 1 miljon coin i värde. Det är jätteenkelt. Denna dock, när ni gör de brons- och silversakerna mot er kompis, se till att ni har 4 spelare från varenda en av dessa ligorna. För gör ni det så får ni ett extra 100k pack. Slutför man alla milstolpar i moment som man kommer göra genom att få 50 packet, så får man ett 100 pack. Och ja, ni ser ju hur enkelt det verkligen är. Och alla dessa får man, det kanske tar en dag att få alla dessa paketen, vilket är ganska sjukt. Det svåraste är nog SPC:erna, skulle jag faktiskt säga. För att det är så mycket kemi som krävs och liksom rätt spelare. Jag har inte jättemycket coins, så jag vet inte om jag kommer klara denna. Jag tror att jag vill fortsätta spela lite matcher tills vi kan få lite paket och öppna för. Och dessutom, just det, jag har inte ens pratat om detta. Visst har det kommit en Roberto Sanz i målsättningar. Han har ett ganska dåligt kort. Ja, men det är väl rundat för att vara målvakt, men det är ganska dåligt. Men liksom Chelsea-spelare länkar till min Joao Felix, och man behöver bara vinna 7 matcher med 6 spanska spelare. Så enkelt, så enkelt. Så det jag kommer satsa på, jag vet inte om jag kommer hinna allt detta idag, för jag har inte heller någon vän och liksom grinda den brons-silver-saken med. Men det jag kommer satsa på nu är faktiskt moments. Jag kommer göra moments-sakerna, jag kommer göra milstolpar. Men innan det vill jag faktiskt spela en rush-match, för jag har inte visat det i en video hittills. Det här är min andra FC25-video i och för sig, men... Jag menar, detta kommer inte hjälpa mig till någon målsättning som jag tänker göra idag. Men jag tycker det är så kul att spela detta rush-läget. Och man kan göra evolution i detta. Om man har en evolution-spelare för typ 79-rated. Men det har inte jag. Alla mina är för bra för det. Jag kommer vara defensiv i denna matchen. Bryter bollen redan där. Och det finns ingen offside här. Men han kommer inte passa. Han kommer göra... Och han passar faktiskt. Han svettar den. Easy. Jag har också märkt att det kan gå så snabbt att tappa ledningen i detta läget. Där har jag avslutar där. Inte för jag är mittbacken. En gång till! What? Nice. Upp där. Nice. Ja, ni ser hur bra mittback jag är dock. Jag spelar för laget. Se, jag är inte ens... Det var ju klar offside. Min. Nice. Nice, kolla, alltså det funkar så bra med 3 anfallare och en mittback. Jag tycker alltså, för det enda jag hatar, varför jag inte spelar pro-clubs och så, är för att alltid så ska typ 5 spelare springa på bollen. Ingen tänker liksom strategiskt, ingen stannar kvar ifall att det blir kontring eller någonting. Du ser att någon redan har lämnat av dem. Det är en AI. Så nice, vi kommer få så mycket poäng. Tackling.
Alltså kolla vilken bra mittback. Och just det, man kan också, har ni spelat Rocket League så vet ni sådär typ what a save, vad var toxic. Det finns här också. Du spam varje gång din motståndare som missar öppet mål eller någonting, så spammar du så här snyggt. Ja, men om det inte kommer bli det mest toxic inom några månader vet jag inte vad. Det här är meningen att detta ska vara ett casual läge liksom i Ultimate Team. Men jag vet att det kommer bli så toxic att använda det där. Hur enkelt är det? Hur enkelt är det? 8-0 har det nog aldrig blivit dock. Jag menar, jag har spelat ganska många matcher, men 8-0 har det aldrig blivit. Och här ser man 8,7! Jag var det bäst! Jag var det bästa! Jag vet hur många! Det var inte ett enda mål vi släppte in och jag var 8,7! Flip off, mannen! Så vinner man en bra match i Rush så är det så enkelt. Jag menar, jag behöver göra detta 3,5 gång till. Allt detta. Så det är 2 dagar till. Så har jag ett 2x84 är i och för sig inte jättebra. Nu ska jag göra lite moments och sen så hoppas jag att vi får coins och spelare vi behöver för att göra SPCs. Och sen så kanske vi kan göra hybrid ligor och länder. Jag hoppas, det vi siktar på i alla fall. Nu sätter jag igång. 60 moments poäng! Hur redo är inte jag för att öppna ett 50-pack? Det är först... Okej, det kommer komma direkt. Jag var inte redo, det är walkout! Jag var inte redo! Mittback! Itali, det är Bastoni, för det kommer vara ormen. Yep. Men han, det är min tredje mittback! Den tredje bra mittback! Det blir fembacksformation. Det är det måste bli, jag har inget val. Det måste bli fembacksformation. Bytbar. Nu skämmer ni bort mig väldigt mycket. Bytbar, det är 20 enkla kår. Gnabry också. Har han decent kort? Han går inte för något. Så nice att det är bytbart. Jag trodde ärligt talat inte det var det. Antonio! Japp, honom säljer vi. Jag var inte beredd på att det skulle komma direkt. Men en walkout ur första 50-kupppäget. Vilken start på videon. Jag fick också en massa milstolpar. Jag kunde inte avsluta hela denna milstolpar på världsklass ultimat. För att det är typ ärligt talat för svårt. Men okej, en massa andra paket tjänade. Wow, det var inte många alls. Bro, jag tror att... Okej, men om vi tänker så. Bastoni, Bremer och Rudiger. En av dem är bytbar. Bastoni är bytbar. Men kan vi starta alla tre och sen någon blir typ CDM in-game? Jag vet inte, nej, alla tre är typ riktiga mittbackar. Det där är inte Bellingham. Det är Gallagher! Gallagher! Det här är det sista hotet mot rasismen. Bytbar? Nej, men en skugga. Väldigt, väldigt bra. Sätt honom på Rudiger. Och 1000 mint. Perfekt. Jag öppnar dessa silver- och bronspelarpaketen också. För efter detta så vill jag testa... Jag vill försöka göra hybrid-ligor. Vet du, actually. Om vi säljer Bastoni så har vi rakt av råd med den. För den kostar typ 20k. Typ att vi måste göra det. Men jag tror att han kommer gå upp i pris när hela FIFA släpps. Strunt samma. Men så jag gick och sålde Bastoni och jag började direkt att jobba på Hybrid Ligor SPC:n. Den enklaste avklarad, ur det paketet fick jag dock bara ganska dåliga saker. Jag fick Christensen. Men halvvägs igenom fick vi ett elektronspelarpaket Elite. Och kolla vem vi får, Mr. Fortnite själv, Timo Werner. A lot of Fortnite. Okej, okay, vi närmar oss ett megapaket nu. Jag har gjort 3 utav 4 lag av SPC:n. Bastoni såldes, så vi har 18 000 kvar. Så det här kan vara ganska bra. Minns du, det är garanterat en 82-ratad. Per-Olof, gör mig äran. Om det är en vit flamma nu så betyder det att vi har fått en ikon. Det är inte ens en walkout. Git! Nästa kanske blir bättre. Tredje gången! Jag är klar. Vi är klara med det sista. Detta lag är faktiskt ganska enkelt. Så nu har vi ett 50-kupppack och ett 55-kupppack. Hybrid ligor avklarat. Men innan vi öppnar dessa paketen, om ni inte redan gör det, prenumerera. För om vi lyckas få 80 000 subs innan nyår så kommer någon av mina prenumeranter vinna ett helt nytt PS5. Men Per-Olof, det här är början, mannen. Det andra 50-kupppacket. Vet du vad? 55-kupppack är faktiskt lite sämre. Så vi tar detta först. För det här kommer inte vara en walkout, eller hur? Det här är Team of the Week. Det här är 100%. Brasil. Oh my god! Oh my! What the... What? Oh my god!
Oh my god! Oh! Jag säger till er, det här kommer vara den bästa Road to Glory-serien någonsin. Per-Olof to Glory, prenumerera på kanalen nu. Vi har Rivaldo, en halv miljon. Boys. Det här kommer bli den bästa FIFA-serien någonsin. Jag är redan, det här är andra. Två star fel fot. Den här apan vill den ryska regeringen fånga in för att göra experiment på. För ingen vet hur han har så bra packlag. Nu kommer vi inte få någonting. Det där, alltså, nu, känner igen två walkers back to back. Center meet. Är det där, jag vet jag kommer, är det Little igen? Oh. Det vill jag då, jag vill inte riktigt ha det. Och det är det bästa! Alltså, vi kan avsluta videon nu. Vi kan lika bra avsluta. Det här, ja. Det, alltså, för liksom, för jag gjorde en SPC. Jag har inte ens gjort ett 100-go-pack. Man, nej, alltså, signer, dra byxorna nu, EJ. Ni får mig. Dra byxorna, EJ. Men de här spelarna kommer definitivt hjälpa oss mot en av våra mål för denna serien. Den här serien slutar såklart om jag lyckas få rank 3 eller högre i FUT Champions, om jag packar en specialversion av Heung-min Son, eller om vårt lag blir 1,94 ratat. Det värsta är, och jag kommer låta arrogant nu, men jag gillar inte Rivaldo. Han är typ för lång. Ingen fel fot. Kan inte riktigt skilla heller. Han är lite oanvändbar. Men nu i början av han är definitivt bra. Jag skojar bara. Det där var bara ett skämt. Det där var bara för att få en reaktion. Vi har 14,000 coins kvar. Vi gör bara hybrid länder nu. Så enkelt. Så, alltså, det där var ligor bara. Vi har en lika bra till. Nej. Det får inte vara bra i detta också. För då vet jag att jag inte kommer få packlag för resten av året. Då har jag förbrukat hela min dos. 50 go pack nummer 2. Man, det känns som i Wonder Woman 2 när han har den önskestenen. Men så om man önskar för mycket så blir man korrupt. Det känns som att jag inte får använda Per-Olof för mycket, för till sist, oj. Vi är skadad. Till sist kommer antingen jag bli en apa eller så kommer Per-Olof bara tappa all kraft. Jag vet inte. Det här kommer inte vara en walkout. Jag förväntar mig ingen walkout nu. Okej, men det kan ändå vara typ en 85 rated vänsterytter. Oh! Vi fick en parod. Oj, ingen Discord. Första team of the weekend! Kommer vara riktigt användbart faktiskt. Okay, jag har bara 7000 kvar, så den var ganska dyr faktiskt. Jag ser om jag kan göra dessa tre också. För det är det vi behöver göra. Snälla, jag tror inte jag har råd. Snälla. Det sista laget, literally sista fyra, är avklarat av hybrid länder. Länder. Det tar ganska lång tid, jag ska inte ljuga. Men vi har redan fått thumbnailen och titeln och allting. Vi behöver inte ha mer. Och dessutom, jag kom också på, denna helgen vill jag verkligen försöka få bra squad battles rewards, vilket är varför jag spelade alla matcher på världsklass och proffs. Men om jag hade velat ha alla mål och assister för att få de 100 kopacken, så hade jag ju såklart spelat på nybörjare. Men nu har jag spelat alla matcher, så nu kan jag ändå inte få dem. Nicholas Jackson! Nice. Men så det objektet är basically kört för mig. Jag kan inte göra det längre, för man kan inte få så många mål och assister i Rivals. Så jag måste vänta tills vi får rewardsen i Squad Battles för att spela nästa omgång liksom. Och om de Squad Battles rewardsen vi kommer få om, vad är det, om mindre. Är det där walkout igen? Du skojar. America, God bless. Är det Horan? Jag tror att det, är hon walkout detta året? Hon är 86 rated i så fall. Man, hur många walkouts kan en människa få? Hej. Bytbar. Thomas Müller, ärligt talat. Per-Olof, du kan inte lyckas få. Om du får, actually, om det är en till walkout, det är inte möjligt. Det är inte det. Nej, det är inte en walkout. Okej, det är typ lite skönt. Det är Christensen. Det kan åtminstone, när det inte är walkout, kan man åtminstone få så Fällan Mendy och Hakimi och sådana bra spelare, men. Men nu när vi är klara med det har vi ganska mycket att ändra. För det första vill jag avsluta Roberto Sanchez. Hur många matcher? 5 matcher till. Kanske har vi fått spela typ Rivals. Men i så fall får vi dessa paketen också. Och vår starter målvakt. För just nu har jag ingen målvakt alls. Förut så hade jag han Karnadeschi eller vad det nu var som jag packade. Men nu, liksom, vem är vår målvakt nu? Areola är bra. Areola är riktigt bra. Det här är inte mainlaget, men så här får vi köra nu tills vi fått målvakten. Jag borde high-key typ köpa Brasil-kittet så Rivaldo ser riktigt bra. Han har R9. Jag är lite avundsjuk på det faktiskt. Och just det, detta året finns ju nya saker så med taktik och typ roller och så. Jag har inte ens, jag vet inte ens vad det är för någonting. Jag måste ta och kolla på det innan vi kommer till de riktigt höga rankerna. Får man göra så?
Kolla den pace-boosten han har. Ja, det är nästan som att han är en kon. Ingen bra passning. Ingen bra passning igen, men han lever. Fel foten. Fel foten. Det är över. Es ist über für mich. Nein, es ist über für mich. Bitte, aber... Jag är nöjd. Jag är nöjd. Det kunde varit så mycket bättre med, om vi hade fått Ronaldinho. Alltså, det är vänster Brasil. Men liksom, jag är så nöjd ändå. Jag menar, jag ska inte klaga. Det är andra dagen av releasen. Folk har inte ens fått spelet och jag har redan en 90-meter Brasil. Jaha. Vet du vad? Det är väldigt skönt att han lämnar faktiskt. Jag orkar inte spela en hel match med det där. Nu kör vi 6 matcher till och sen så är vi klara. Efter en ganska jobbig session av att spela Rivals, det drar ner energin, alltså seriöst mycket, så fick vi Roberto Sanchez och dessutom så klarade vi Dalot. Men han var enkel att få. Väldigt, väldigt fint. Jag älskar... vi är en match ifrån att få detta. 3 Celsius 80 plus. Det kommer dock senare, Det var det sista vi spelade för denna videon. Vi har fortfarande inte fått något. Varför går det så långsamt på denna? Okej, det är inte de bästa paketen kvar. Men det här är det sista vi kommer göra för denna videon. Det stämmer, boys. I nästa video kommer vi förhoppningsvis avsluta dem med 100 kopexen från målsättningar. Och visa laget också en viktigast. Som jag hoppas, det kommer säkert vara värt typ 700 000. Med tanke på Rivaldos prisökning och allt sånt där. Högerback... Kan det vara Walker? För i så fall är det svinbra. City. Jag vet inte vem det där är. Är han högerback? Jag skulle säga, är han White? Men det är han. Men hörni, tycker ni om denna serien och vill fortsätta se detta och kanske till och med daily uploads och sådär, kommentera och gilla denna videon. Tack så mycket hörni till dagens kommentar. Sista paketet nu. Jag kommer inte ens visa laget i denna video för jag vill att det ska vara till... Vi avslutar med Walker, så hur bra är det där? Ja, Kalenoglu funkar. Kalenoglu är väldigt, väldigt bra. Han har faktiskt väldigt fint kort. Kolla på detta kortet, mina damer och herrar. 5 star fel fot. Jag menar, alltså statsen är också riktigt sjuka. Vi har inte riktigt Serie A kvar dock. Eller vi har Bremer på mitt... Det får ni se i nästa video. Jag har varit Squar. Tack så mycket för att ni kollat hela videon. Ha det så jättebra, allihopa. Hej då.